2017 års stipendium tilldelas Jakob Molrads unika körverk Om mor, fadern, Mikael Blimans tid i koncentrationslägen Auschwitz, Bergen-Belsen. När Jakob berättar sin morfars historia bevarar han den också för framtiden i våra minnen och i våra hjärtan. När jag var liten och satt i min morfars kök, då la jag märke till för första gången hans nummer som var intatuerat på hans arm. Min morfar log mot mig och skrattade och sa: "Jag har så dåligt minne, Jakob, så att jag har tatuerat in mitt nummer på armen, mitt hemnummer." Det här är någonting som vi aldrig får glömma. Det här är någonting som vi måste påminna nästa generationer om, att det här har faktiskt hänt. Jag tror att allting som hjälper oss att minnas den hemska historia som Europa har bakom sig kan förhoppningsvis stärka vår motståndskraft mot att vi ska få likartade problem igen. Fantastiskt fin ceremoni. Det blev otroligt mäktigt med körverket som kom från, som det kändes hela rummet. Jag är här idag dels för att jag tycker det är viktigt att stiftelsen för vidare berättandet, men också för att hedra de som överlevde och som fortfarande är i livet. De är väldigt gamla nu och då krävs det att vi för ordet och erfarenheterna vidare. Det är lärdomar som aldrig slutar att vara giltiga. Jag tycker det är ett fantastiskt arbete Mikael och hela stiftelsen gör. Kunskapen om förintelsen bland skolungdomar sjunker dramatiskt och vi har ett enormt ansvar att se till att barn och ungdomar lär sig om förintelsen. Jag hoppas att många fler gör som Mikael Binnefeldt. För de som förnekar, de har redan börjat fast vi fortfarande lever.